Hejsan och välkomna till detta Behring special. Vi kommer att göra en kort presentation här av vår personal här på Behringsskolan. För er som är nya och aldrig har gått eller om ni har någon som kanske jobbar här på Behringsskolan och så vidare, så kan det vara intressant att veta vilka vi är. För er som inte vet vem jag är, så heter jag Rolf Isaksson och jag är rektor för Behringsskolan och för grundsärskolan. Och vid min sida har jag Jenny Alfredsson och jag är biträdande rektor på Behringsskolan och grundsärskolan. Ni kommer här efter vårt lilla inslag här att få ett potpourri av de andra lärarna och pedagogerna, fritidspersonalen och så vidare som jobbar på skolan. Så ni känner igen dem när ni kommer hit och vet att detta är de som jobbar här på skolan. Så sitt kvar ett par minuter och säg vilka de är. Hej! Hej, det är vi som jobbar på Behringsskolans fritidshem årskurs F till 1. Och jag heter Lotta och jobbar på Klockans avdelning. Jag heter Oskar och kommer att jobba på Klockans avdelning. Och jag heter Kristel och jobbar på Klockans avdelning. Jag heter Anna-Lena, jobbar på Linden. Jag heter Ida och jag jobbar på Linden. Jag heter Ebba och jag kommer att jobba på Lindens avdelning. Och jag heter Anna och jag ska vara på Linden. Det här är gänget som jobbar på Kulan, fritidshemsavdelningen för de som går i årskurs 2 och 3. Jag heter Eva. Jag heter Anja. Och jag heter Johan. Och jag heter Linda. Ja, hej, det är vi som är vi som jobbar på klubben. Är det vi? Och jag heter Sven. Och jag heter Micke. Jag heter Linda och jobbar i FA. Och jag heter Marie och jobbar också i FA. Jag heter Camilla och jag jobbar i FB. Och jag heter Marcus och jobbar i FB. Jag heter Lotte och jobbar i FB. Ja, jag heter Petra och jobbar i 1A. Jag heter Therese och jag jobbar i 1A. Jag heter Hanna och jobbar i 1B. Jag heter Gitte och jobbar i 1B. Och jag heter Lotta och jag jobbar både i 1B och 1A. Hallå, hallå! Mitt namn är Daniel Andertun och jag kommer att vara klasslärare i 2A. Och mitt namn är Alexandra Malm och jag är klasslärare i 2B. Och jag heter Yvonne Knutsson och arbetar på särskolan. Hej! Hej! Vi jobbar i årskurs 3. Jag heter Alexander. Och jag heter Sara. Tjena! Sanna! Anthony! Ida! Vi kommer jobba i årskurs 4. Det är vi som jobbar i årskurs 5. Jag heter Agneta. Jag heter Göran. Och jag heter Linda. Det här är vi som är årskurs 6. Katinka, Jennifer och Maja. Hej, jag heter Yvonne och jag jobbar på särskolan med de yngre eleverna. Och jag heter Kristel och jag arbetar som assistent. Jag heter Malin och jag jobbar som assistent. Jag heter Kristin och jobbar som assistent. Vi i det här gänget arbetar på särskolan på mellanstadiet. Jag heter Ingrid och jag är lärare. Jag heter Anetta. Jag är speciallärare årskurs 4. Jag heter Jessica och jag är elevassistent. Jag heter Filip och jag är också elevassistent. Jag heter Victoria och jag är också elevassistent. Hej, vi heter Lena. Jag heter Sandin och jag heter Nilsson. Och jag kommer att jobba som speciallärare i årskurserna F till 3. Och jag jobbar som specialpedagog i årskurserna 4 till 6. Hej, det är vi som kommer att jobba i resursen under detta läsåret. Och jag heter Charlotte och är pedagog. Och jag heter Therese och jag är socialpedagog. Och jag heter Mattias och jag är lärarassistent. Jag heter Marcus, är idrottslärare och ansvarar för årskurs 36. Och jag heter Anna-Lena. Jag har idrott för 1 år och 2 år och jobbar på fritidshemmet Linde. Och jag heter Eva och jag är bildlärare på skolan. Hej, det är jag som är Anna-Karin och jag har hand om musikundervisningen här på skolan. Hej, jag heter Maria och jobbar på skolbiblioteket här på skolan. Hej, jag heter Sabrina. Jag är studiehandledare på Behringsskolan och modersmållärare. Och jag heter Jenny och jobbar som lärare i SVA. Jag heter Ingvar och jag är vaktmästare. Ja, jag heter Maria och jag sitter på expeditionen. Christer Hansen och jag är skolsköterska. Hej igen! Ni har nu sett ett inslag av de som jobbar på skolan. Men självklart är det så att en del av de som jobbar på skolan hade inte möjlighet att vara med nu under de här dagarna när vi har filmat. Så därför kan det finnas en och annan som ni kanske inte känner igen men som jobbar här på skolan.
Vi har till exempel kuratorn som inte hade möjlighet att vara med, som då nu också kommer en del kommer att träffa oss vidare. Så att lite grann får jag säga det att alla som jobbar på skolan hade inte möjlighet att vara med på den här filmen. Ja, men då, morgon, ser vi. Fram emot ett bra läsår tillsammans. Ja, det gör vi. Absolut. Ja. Välkomna. Hej.